Ja, det är full fart i skulpterandet och det är i mitten. Om vi ska titta på laguppställningen så har vi Ragnhild Brådahl som är konstnärinna som håller på med stora skapelser av is. Is som kom hit igår faktiskt och nästan var på väg att försvinna. Vi var oroliga för det var som snöstorm uppe på östkusten och vi tappade kontakt. Men när leveransen var på väg och hit kom isbitarna. Och isbitarna ska man kanske inte kalla det, utan rätta ordet är isblock. De är huggna i två älv och där blir det väldigt speciell is för det fryser till på sådant sätt att det blir en klar is utan bubblor i. Man tar upp de här bitarna som är ungefär 2 meter höga och 1 meter i fyrkant och förvarar dem tills man får ner. För lite stund sedan så sa Ragnhild till sina med skulptörer här att nu har vi gjort grovjobbet, nu är det bara finliret kvar. Jag tycker de har lyckats jättebra så här då. Det ska de ha en applåd för, absolut. Kom den där spontant. Här. Närmast mig har vi Helena Senus. Känd som den som för ut Borås och marknadsför Borås i hela världen. Och på högersidan i rött där har vi Henry Mössan Agersson. Känd Boråsprofil. Och i år så har han fått hedersuppdraget att vara Borås ambassadör. Och det har han tillsammans med sin gode vän och kollega Gunnar Jäksell som står och filmar här nere på kanten också. Det är ett tungt jobb och det är en lång dag, någonstans framåt 5-6 vågar vi tro att det här ska vara klart. Lucia kommer hit klockan 16 och Krön som hon ska då vara med och göra den formella invigningen av isskulpturen. Årets tema är frökorg. Och Helena och Henry har fått uppgift att försöka få fram något som blir det här som blir kvar när vallmon har blommat färdigt och blir den där lilla runda knoppen kvar. Ragnhild har en större del och hon har lite fri fantasi i sin blomma. Jag sa att jag tycker liknar en lilja, det höll hon med om, så att jag hade väl lite rätt där. I år så tror vi att isen kommer vara kvar länge, det verkar bli vinter. Förra året så var det ösregn och det tog bara några veckor innan det knappt var någonting kvar. Nu är inte regn det allra värsta för isen, utan blåst tar mycket hårdare på avsmältningen. Men vill det säga så att vi får en bra vinter så kan de bli kvar här långt fram till mars, april. Och det hoppas vi väl på.
Lilla konstverk 2012. Nu ska vi gå upp och hälsa på våran riktiga lärare Ragnhild här. Som, hur går det Ragnhild? Nu har du, lägger du sista handen här nu. Ja, och nu har jag lite bråttom just nu. Ja, du kan jobba på när vi står här. Ja. Du, så att, nu lägger jag, kommer ju fortsätta efter klockan 4. Men jag vill ha det här hålet först för att det syns från framsidan. Ja, det gäller att vara försiktig. Det förstod jag med de här så att inte det spricker. Det gör det. Så att jag hur länge har du hållit på med detta, Ragnhild? Alltså första gången jag skar is var väl 1991, tror jag. Ja. Går du på turné med detta? Nej, det gör jag inte. Jag skär då och då, men annars jobbar jag i andra material. Ja. Sten till exempel. Ja, men detta är lite enklare. Alltså alla material har ju sina problematiker. Det här är ju genomskinligt. Ja. Så att på så sätt måste man tänka på formen på ett speciellt sätt faktiskt, i och med att man ser formen tvärs igenom. Men tror du folk har en aning om hur jobbigt är det här? Nej. Det tror jag inte. För det förstod jag. Vad säger du själv? Jo, ja, det var det jobbigaste jag har varit med om. Alltså, för menar att, du? Fysiskt så var det väldigt krävande. Ja. Men det visste du lite gärna, men du vågar inte säga till oss. Varför skulle jag avråda någon att hugga is? Vad blir nästa jobb, Ragnhild? Det är en stor vinterfestival i Uppsala i januari som jag ska vara med på. Ja. Så att det blir nästa jobb. Då ska vi se fram emot invigningen här nu, Ragnhild. Ja, visst. Nu ska din skulptur, en plastpåse med varmt vatten, så kommer den att bli alldeles blank och fin. Ja, vad fint. Kan vi få plastpåsar med varmt vatten? Nu ska vi gå vidare till min lilla konkurrent här också. Helena, min lilla konkurrens bara. Ja. Jag tyckte det var jobbigt, vad tycker du? Jo, men visst känns det i den här lilla muskeln som han hade. Nu trodde man att vi skulle ha precis exakt likadana skulpturer, men så blir det ju inte. Nej, men visst är det som är så häftigt. Ja. Men vi hade varsin fyrkant. Vi hade från början. Mm, det hade vi. Nu ska vi ha och bara och göra det allra sista så att det blir vackert. Precis, varmvatten. Det är så här, det tror jag är det här hemliga tipset. Ja. Ska vi verkligen berätta det för alla? Ja, men det gör vi. Nu gör du det. Ja. Varmt vatten på. Tack. Ska vi ha då vår konstnär Ragnhild Wårdahl som kommer här. Välkommen upp hit.
Och du ser, du får gärna komma upp till mig om tärnorna har lust att komma och stå framför här, så blir det riktigt jättevackert ordnat här. Så ska vi se om vi inte ska kunna få Henry hjälp till sin skapelse. Och så har vi Helena uppe till kanten på sin. Ja, visst är de tjusiga allihop. Ja. Då så ska du få göra ditt första offentliga uppdrag här idag som du kan se. Och du ska nämligen inviga skulpturen. Härmed inviger jag Borås och Sjuhärads byggeldens Lucia 2012. Årets isskulpturer som skapats av Ragnhild Brodo, Helena Arkenius och Henry Augustsson. Och därmed så är arrangemanget här över, men om ni vänder om så får ni se de här vackra ljusspel som är på fastigheterna. Och då har ni också rätt riktning för att ni kommer att se och åka runt i vagn här. Jättetack för att ni tittade hit. Ha en trevlig jul. Det är snabba och precis.